Makt för mig är någonting som flyter. Det rör på sig. Den kvinnliga överläkaren som delar ut order hela dagen till sina underläkare. Jättemycket formell makt där. Sen sätter hon sig i bilen och kör hem till sin lilla son som kör med henne hela kvällen. Inte så mycket makt där. Män lever kortare än kvinnor. Män tjänar förvisso många gånger mer än kvinnor i reda pengar. Men när kvinnor blir äldre så blir de mer förmögna än män. Eftersom de ärver sina män. Ja, det är lite stelt påtänkt att man blir gammal och ska vara tvungen att överleva sin man för att kunna få lite pengar, tycker jag. Jag vill ha dem nu. Det faktum att vi har nästan lika många kvinnor som män i de politiska positionerna, det innebär ju inte att det automatiskt blir en förändring utav politiken. Det är lika lite som det innebär att en majoritet av de politiska partierna som sitter i riksdagen har skrivit in feminismen i sina partiprogram. Det innebär ju inte att det regnar feministiska reformer. Det låter som att du håller med i de här beskrivningarna som man ibland hör, att det saknas kandidater till bolagsstyrelser och till höga poster. Nej, det var inte det jag sa, tror jag inte, va? Utan jag menar bara att ska man vaska fram de krafter som behövs, så linjen, den där det är viktigt att sitta och ha makt idag, det är ju inte i första hand i bolagsstyrelsen. Det är ju att sitta som vd, eller sitta liksom nära vd, i den bolagsledningen, det är där makten finns, va? Och därför kan jag tycka att det är liksom lite oschysst mot kvinnor och lura i oss att vi ska sitta i en bolagsstyrelse där man kanske inte har alls så mycket att säga till om. Gör mig till vd istället, skulle jag säga, va? Men det där säger Gudrun Schyman och Mona Sahlin och andra att nej, nöj med att sitta i styrelsen. Nej, men det får du väl göra. Jag tycker det är genant att Sverige har ett sånt otroligt konservativt näringsliv. Att det inte ens biter ekonomiska kalkyler och resonemang som visar på att delad makt ger dubbel kunskap, det blir bättre effektivitet, det blir bättre långsiktighet i planeringen och företagen klarar sig bättre. Det finns ju både nationella och internationella rapporter som man visar på det. Ska man göra någonting, ska man fatta några politiska beslut? Ja, det är klart man ska göra det. Varför ska man inte göra det när det pågår en sån diskriminering genom att man på olika sätt undandrar halva befolkningen och mycket, mycket välutbildade kvinnor från möjligheten att sitta i styrelse? När det här genomfördes i Norge, eller när det kom upp som förslag, så var det från en borgerlig regering genomförd. Det var ju väldigt så här, va? Om ni inte klarar det här själva på 3 år så kommer vi att stifta en lag som säger att om ytterligare 3 år så kommer det så. Ja, hela den där, och det blev ju inte verklighet förrän lagen kom. Och nu är den det, och utbildningsnivån har höjts i styrelserna, det vittnar ju alla om. Det var ingen som gick i konkurs, det var, hände inte det där. Det är väl klart att de har fått tag i några kvinnor från Sverige, men vi kan väl också ta kvinnor i så fall, ifrån Norge, ifrån Finland, ifrån Europa, ifrån USA. Det är ju inte, vi har ju ett internationaliserat näringsliv. Vi behöver ju inte vara liksom, bara titta på lilla Sverige, om det skulle vara på det viset. Ja, eller hur? Jag trodde bara att det var svenska kvinnor vi talade om, men okej. Förlåt. Jag måste väl säga att det finns också forskning, Gudrun, som visar att den här ökade kvinnokvoten i norska bolagsstyrelser har faktiskt inte lett till särskilt stor extra lönsamhet. Det har inte inneburit så väldigt mycket mer mångfald, därför att de här kvinnorna har i princip samma bakgrund som de män som redan satt där innan. Kommer från en viss samhällsklassbakgrund, en viss utbildningsbakgrund. Det är ett ganska ensidigt perspektiv som vi kvinnor har, som befinner oss lite i någon form av maktposition. Jag kan också känna det lite som lite beklämmande att när det talas om att kvinnor ska ha mer makt, att kvinnor är svaga, så är det alltid kvinnor på topppositioner som kräver detta. Jag tänker på Margareta Winberg som vice statsminister drev detta hårt. Vice statsminister, alltså säger att kvinnor har ingen makt. Gudrun Schyman själv pratar väldigt mycket om att kvinnor inte har någon makt. Sitter själv på alldeles för mycket, kan jag tycka. Men makt. När kvinnor som verkligen skulle behöva komma till tals inte får den chansen. Ja, när du hävdar fler kvinnor i bolagsstyrelsen, ja, det är ju inte
det är ju inte arbetarklassens kvinnor i första hand du tänker på. Nej, men det är väl en demokratifråga? Du tänker på medelklassens kvinnor, men du skiter ju i medelklassens kvinnor i andra sammanhang. Skiter inte i det kan jag vittna om i alla högsta grad. Det är inte sant, så jag kan som vänner arbetarklassen. Nej, men alltså det här är väl en demokratifråga. Det ska väl vara, alltså för mig så handlar jämställdhet ytterst om kvalitet. Det handlar om att vi som fria individer ska kunna i anspråk ta vår fulla kapacitet som människa. Utan att vara instängslad och infängslad av stereotypa könsroller som förminskar oss och som sätter fokus på vad vi har mellan benen istället för vad vi har i huvudet. Detta Gud. Så, detta det Gud. Handlar om. Och det är på alla nivåer i hela samhället, överallt. Detta Gud, det är... Detta är kvalificerade floskler som du nu har kört i 5-6 år. De är jätteunderhållande, jag tycker det också, särskilt när du kommer in på det här mellan benen alltså. Men, vad är det konkret? Jag försöker begripligt. Ja, jo, jag tror det verkar som att jag svårt att förstå för nej, jag tror alla fattar detta faktiskt. Men, vad är det konkret du vill göra? Och då har jag faktiskt undersökt detta och jag har kollat, vad är det du vill ha? Då undrar jag så här, mansskatten, är den fortfarande? Nej, alltså, jag besviken. Alltså, du har ju ändå jobbat i media, du vet hur man gör rubriker. Du vet att det där, om du hade läst på ordentligt nu är jag uppriktigt så här blir jag besviken. Ja, jag för hade du läst på så hade du sett att det var en medieanka. För det som det handlar om var ett förslag som jag la då i riksdagen när jag satt där för Vänsterpartiet om att riksdagen skulle be regeringen att utreda kostnaderna för mäns våld mot kvinnor. Det var begäran i motionen. Och när de kostnaderna kommer fram, och det är väldigt viktigt för ibland så kan man synliggöra stora problem som folk inte vill prata om genom att sätta prislapp på dem. När de kostnaderna kommer fram så vill jag ha en diskussion om hur ska detta betalas. Är det rimligt att kvinnor, bara kvinnor, betalar med kollektiv rädsla? Eller ska vi kanske sprida lite på det här och börja diskutera hur vi använder våra gemensamma resurser och hur vi ska använda dem för att komma till rätta med detta gigantiska säkerhets politiska problem. Yes. Men du, för att få sen fortsätta. Döpte media det till manskan. Det borde du ha tagit reda på, tycker jag. Bara för att du lämnar journalistiken behöver du inte lämna källkritik. Nej, det absolut inte. Nej, det var klatschigt. Men jag har en annan förslag som du har lagt. Jämställdhetsfonder. Mm. Det var för att komma åt löneskillnaderna. Och den här jämställdhetsfonden, så vet jag nu, kom ihåg, handlade om att arbetsgivare och stat skulle tillsammans släppa till 70 miljarder kronor, men skulle avstå lönehöjningar. Och detta skulle då leda till sammantaget utradering av alla löneskillnader mellan kvinnor och män. Nej, alltså jämställdhetsfond finns som idé och den kommer vi använda i kommande valrörelse också. Här har vi en men det finns inga siffror överhuvudtaget och det finns absolut inte sagt att det här ska utjämna alla löneskillnader. Men så här är det, bakgrunden är att det finns en stor upprördhet, inte bara hos mig hoppas jag, över att situationen på arbetsmarknaden och när det gäller lönerna framförallt, det står fan det med still. Det är samma skillnader som för 30 år sedan. Både sektorsvis mellan vården och verkstaden, där är det uppe 4 300 kronor. För 5 år sedan var det 3 596, så det går verkligen framåt. Dessutom så är det ingångslöner skiljer flera tusen kronor beroende på om man är kvinna. Juristerna har gjort en sån utredning och civilingenjörerna likadant. För att komma åt detta, framförallt sektorsdiskrimineringen som vi inte kommer åt med lönekartläggningar och jämställdhetsplaner helst varje år. Där måste vi göra någonting mer radikalt och arbetsmarknadens parter har tydligen inte någon förmåga. Väldigt många har haft väldigt lång tid på sig att göra någonting åt det här. Och alla säger dessutom att det är klart att vi ska ha rättvisa löner. Då måste man ju faktiskt gripa in, för detta är diskriminering och det gör att kvinnor förlorar hundratusentals kronor varje år och får i slutändan det en finns dålig pension. Det konkreta i det här förslaget är ett, att skriva in jämställdhet i direktiven för vad heter de nu som är med i lönebildnings... Nu står alldeles still i mitt huvud. Det vet väl du. Den statliga organisation som är med i lönebildningen. Medlingsinstitutet. Medlingsinstitutet, tack. Man ska skriva in... Det är inte inskrivet där. Det måste man skriva in där och det ska högt upp på dagordningen. Det andra är att använda pengar att lägga i en fond där alla är med för att föra över till de sektorer där det är alldeles på tok för låga löner.